And it's called Torque, you know. Folks som kör crossbow, folk som kör fucking bow, men de är så jävla headshot, alltså, de är jävla. De är så jävla fittigt. Jag vet inte ens hur forre, vill ni köra forre? Det är en stor headshot, grejen är på crossbow. Jag är fan en meter ifrån hans arrow.